ljudet alltså. Det är så jävla coolt. Nu kör vi. Jaha, lördag. Dags att kicka igång igen här. Det regnar och blåser som fan. Så ja, jag ska åka skitigt idag med faktiskt. För ovanlighetens skull. Det är ju... Man blir ju inte piggare av det här vädret. Och man blir inte piggare av att åka runt med en skitig bil hela tiden. Ja, det är ju... det är vad det är liksom. Så, men vi hugger tag. Så får vi se vad den här veckan är att bjuda. Så jag har inte fått förstöran på resten. Så. Men ja, vi drar igång. Det här första stoppet mötte Fille och lämnade lite grejer till han. Ja. Sen skottade vi vidare. Vi får se om han vill vara med på film idag kanske. Det var han... han är lite linslös ju, så att vi ska ta några schyssta bilder med. Men vi ändå är här. Den här spelen är skiten och jävlig, men ja, vi lär väl ta någon bild ju, så att... Nu kommer han. Skånes största. Hallands största jävla trucker. Ja, vad ska man säga? Söndag och det har kommit snö. Blås som fan med. Går ut runt bilen. Kolla så att däcken inte har flugit av när man har legat sovit. Eller dörrarna har öppnat sig eller någonting. Och sen så är det bara att dra vidare. Sundsvall, vi är... vi ska svänga av här för att tanka. Hålla en kvart. Ja, klippa lite grejer lite kanske. Det är smidigt när man kan göra det. Här är Fredrik med ju. Han körde lite innan mig, men han är här precis framför nu så att... han ska in och omväxa lite gods. Lasta om säkert, det är standard. Det, ja, så att... Nej men... ja... Är han några bilar här? Nej, jag vill dra. Vi drar! Och det har blåst. Det blåser fortfarande. Men det är fortfarande bra grepp alltså.
Knock time. Och även Gifla time. Så smaklig space. Jaha, då är vi i Örnsköldsvik. Ska vi sticka ut på Hägglunds område. Ut mot Björna här och se. Jävla. Det är lite jassigt här emellanåt. Men det är fan jävla mjukt. Alltså det är ljudet här, så det är så jävla coolt. Vi ser nu i rondell. Oj, nej. Gunn-Britt, kom igen. Let's go, baby! Alltså jag hakar rör får man inte ha längre, men kör man Volvo kan man inte ha det heller. Men det här ljudet som denna erbjuder är ju jävligt coolt faktiskt. Så att ja, man blir lite barnslig, men det är jävligt nice. Ja. Min lampa. Har jag tur så kan man ha en lampa. Vi får kolla med han. Så att, men nej, skit i det. Vi är övrig. Ska lossa. Lasta om. Greja. Fippla. Dola. Hålla lite rast. Efter jag har lossat då såklart. Viktigt att följa lagar och regler. Så länsman inte blir arg på mig. Alltid pizza. Ja, men bra, lamporna fixade. Det är kallt om fingrarna, men vi håller stämningarna och ställningarna rättare sagt. Har man lampor så ska det funka. Jaha, då är vi i Skellefteå. Lossade sista
Och sen så hänger upp lite, ta en kvart, hänger upp spännband. För vi ska lasta virke hem idag faktiskt. Så att sticker till byggsidan vi lasta till Skåne. Så att ja, börja njuta. Det är för fan 17 minus här i Skellefteå, klarblå himmel. Det är riktigt trevligt. Jag har varit nere på en 22-23 minus här på vägen hit. Så att, men ja, det är krispigt ute om vi säger så. Man får klä på sig jacka, mössa. Jag har nog ingen mössa med mig, men ja. Jag får hålla för öronen bara. AirPodsen får hålla mig varma liksom. Men ja, öronen kan ju bara trilla av. Så att, nej, men vi hugger ett tag. Vi ser vad den här dagen är bjuda. Vi lastade i byggtsiljum, så nu drar vi oss mot Hanaskog vid Umeå. Ja, E4 ner, ska lossa lite på vägen och en liten budgrej. Och sen så tar oss mot Skåne som sagt och bräcka av det här lastat virke. Och så jag spolar bort snön om det är någon kvar och får bort, så det blir lite renare i alla fall. Spola flak lite sånt med när man ändå är tom. När jag kommer hem så det blir skitbra när vi kickar igång, vi njuter av vädret och försöker inte lägga bilen i diket någonstans, för det har varit jävligt tråkigt, så att vi drar. Jaha, det var verkligt lossat, så nu ska vi sticka och hämta in ett gods i Slålom, Helsingborg. Så kan jag ta lite lasta på torsdag fredag sen. Och sen så ska vi sticka och tvätta med och spola av all snö som har kommit. Lasken som har blivit, så att det blir en bra onsdag. Lagom onsdag passar mig, vet du. Så det är vi kör. Jaha, de har varit inne på Soifa och handlat puppis, doftgranar puppis och en snuskekloba. För det är ju gött. Kolla här, det är nästan bättre än chupa chupa. Men jag vill dra hem. Jaha, onsdagstvätten fixad. Väldigt enkelt, spola. Bort all snön. Nu drar vi hem, lossar det på flaket, ska in på verkstaden och runda härja lite med grabbarna först. Plocka ut lite grejer som behövs. Kabelskor, buntband. Nej men, smått och gott. Sån där lite lördagsgöttet, fast onsdagsgöttet då så att säga. Så att, nej men vi drar. Jaha, det var denna veckan.
Bilen är tömd, städad. Och redo för Kent. Ska jag iväg imorgon till Skåne runt lite och på fredag. Sen har jag blöda igen, så att det är... Då ses vi på lördag helt enkelt. Så att till det så är det fin, fina fisken.